Men vad var Hello alla dudes and dudettes. Idag är det tisdag och jag har ingen lust att vlogga. Jag har ingenting att prata om. Det händer ingenting idag förutom att jag är hemma från jobbet. Eftersom jag inte mår särskilt bra idag. Ju närmare vi kommer dagen då är min sista dag på jobbet, desto jobbigare har det blivit. Jag kände mig ganska okej ett tag, några dagar efter att jag mått svinroligt efter att jag fått beskedet. Men sen mådde jag okej igen, men nu har väl verkligheten hunnit i fatt, så att nu är vi där igen. Eller jag är där igen, där jag inte mår bra helt enkelt. Vi säger så länge. Toodaloo. Hello again. Nu har jag spenderat dagen framför datorn och fixat och trixat med ett litet uppdrag jag har fått. Och jag har lyssnat på Revolution oavbrutet sen jag gick upp, för att de är så jävla grymma. Jag hoppas att jag någon gång får chansen att se dem live. Än så länge har de inga turnéplaner utanför USA, men man vet ju aldrig. Eller så får jag åka över till USA. Jag vill ändå åka dit och då kan man ju passa på att se dem. En annan grej är att jag väntar på min videokamera jävligt mycket nu faktiskt. Jag vet inte om det är en vecka sedan jag skickade iväg den på reparation eller service. Och jag vet ingenting om den, om den gick att laga eller om den bara är kasta. Men de har väl förmodligen inte hunnit titta på den ordentligt, eller titta på den ännu. Så jag får vänta, men tills dess så har jag beställt lite grejer. Jag visade er min widening lins, vidvinkel linsen. Och jag har även köpt det här. Det här är alltså konverteringsringar. Och jag har köpt ända från 43 till 46, 43 till 49, 43 till 52, där. Och där längst bort 49 till 58. Förhoppningsvis ska jag kunna använda några linser jag har till min vanliga systemkamera. Eller vanliga och vanliga. Ja, till min systemkamera. Jag har lite sådana stars. Och lite annat roligt smått och gott. Så jag hoppas att jag kan använda det till min videokamera. Så ligger det till. Ja. Toodaloo. Hell yeah! Oj. Jag vet inte om det kom med, men jag har spasmer som gjorde att jag tappade kameran. Jag vet inte vad spasmerna beror på, men det är någon av mina mediciner. Kanske Lyrica. Men men det jag skulle säga var att jag orkar inte med den här dagen längre. Jag avslutar den. I alla fall här. Jag tänkte gå och lägga mig på soffan och kolla på tv. Så ha det bra. Ta hand om er. Ching ching.